Ibland läser man böcker som inte känns helt rätt. Därför tänkte jag idag prata om 5 serier som jag har påbörjat men som jag inte tänker läsa ut. Först ut är Leviathan av Scott Westerfeld. Det här är första boken i en trilogi, tror jag. Jag lyssnade på den här som ljudbok. Nej, vi fick inte riktigt... Vi connectade inte riktigt. Och jag gillar ändå Scott Westerfeld, så det är väldigt konstigt. Jag älskade hans Uglies-serie. Kommer inte en ny bok i den serien i år och jag är sjukt taggad på den. Men just den här, jag kände inte att jag connectade med karaktärerna. Jag kände inte att jag var intresserad av storyn. Jag har ändå läst ut den, men jag kommer inte att läsa uppföljarna. Serie nummer 2 är Red Rising of Pierce Brown. Den här är ju jättehypad. Alla älskar den här. Jag har läst bok 1, Red Rising, och jag har läst bok 2, Golden Sun. Men jag känner inget behov av att läsa Morningstar. Och sen kommer det väl ut till och med en fjärde bok. Det var ju tänkt som en trilogi, men nu tror jag att de har gjort om det till en serie. Men jag känner verkligen inget behov. Jag tyckte att första boken var riktigt bra. Den handlar om... Vad heter det? Den utspelar sig på Mars. Där vi helt enkelt har ett färgsystem i samhället. Så att vår huvudperson är en röd. Och de som är högst upp i hierarkin är helt enkelt golds. Och de här reds då har blivit lurade i princip att vi håller på och terraformerar Mars. Och att de är där och försöker förbereda planeten för människorna. Det här har vi egentligen redan gjort för 700 år sedan, bara att de inte vet om det. Så att ovanför ytan på Mars så finns redan ett helt samhälle med människor. Bara att de här reds får inte vara med, utan de är helt enkelt slavar under ytan. Och vi följer då med Darrow, som är vår huvudperson, som är en röd, som helt enkelt bestämmer sig för att han ska infiltrera de guldiga och bring down the hierarchy, basically. Jag tyckte att första boken var riktigt bra. Jag tyckte att andra boken var helt okej, men den här boken gav mig en sån reading slump så jag bara orkar inte. Och jag kände verkligen inget behov av att veta hur det här slutar. Jag hade varit nöjd med bok 1 typ. Så att jag kommer antagligen inte att läsa ut den här serien. Serie nummer 3 är Sanningens svärd av Terry Goodkind. Jag har läst 14 böcker i den här serien. I den svenska översättningen tror jag att det finns 21 eller något sånt där. Och jag kände att den var bra fram till bok 5-6, kanske på gränsen. Och sen så hade den inte behövt vara något längre. Så att jag tyckte att bok 1, som det här är, Sökaren, och fram till bok 5-6 var riktigt bra. Och sen så tyckte jag att det var värdelöst. Värdelöst var lite hårt, men det kändes som att det bara... Det kom ett stort problem och så löste vi det. Och så kom det ett nytt stort problem och så löste vi det. Och så kom det ett stort problem till och så löste vi det. Alltså... Det kändes som att fram till bok 6 så fanns det en poäng med, alltså en röd tråd med allting och en poäng med vart vi var på väg. Och efter det kändes det mer som att vi bara ville skriva mer böcker med de här karaktärerna. Den här serien kommer jag med största sannolikhet inte att läsa ut. Serie nummer 4 är väl ingen direkt förvånad över, och det är Time Shards av Donna Ferdesti och David Fitzgerald. Jag pratade om den här i min senaste wrap-up. Det här är den sämsta boken jag har läst i år. Jag trodde dessutom att det var en standalone, men när jag läste ut den så insåg jag ganska snabbt att det här är en serie av något slag. Och jag kommer inte att fortsätta på den här. Jag tyckte inte att den här boken var bra. Jag tyckte inte att den kunde bestämma sig för vad den ville vara för bok. Jag tyckte inte att man connectade med karaktärerna. Jag tyckte inte att man såg en rimlig röd tråd. Jag tyckte inte om den här boken, helt enkelt. Och därför kommer jag inte att läsa uppföljarna. Den femte och sista serien som jag inte kommer att läsa ut är The Maze Runner Series av James Dashner. Jag har läst bok 1, The Maze Runner. Tyckte att den var helt okej. Alltså den var ganska underhållande och bra så. Men jag kände inget behov. Jag tyckte att den hade kunnat varit en fristående bok. Den hade kunnat slutat där. Sen förstår jag att det finns massa backstory som man undrar och konspirationer över hur saker och ting kan ha varit som de var. Men jag känner inte det här behovet. Sen köpte jag de här i en sån här bind up box för att jag var helt säker att jag skulle älska dem och var tvungen att läsa alla 4 på en dag typ. Sen har det inte blivit av. Så jag har verkligen inget behov av att läsa The Scorched Trials, The Death Cure och The Kill Order. Och nu känner jag dessutom att de har filmatiserat alltihopa, så att skulle jag
prompt vilja veta vad som händer i resterande böcker, så kan jag lika gärna kolla på filmerna. Där har ni helt enkelt de fem serier som jag inte tänker läsa ut. Och jag tänker att det är helt okej, för att man läser det man vill, och vill man inte så vill man inte. Har ni någon serie som ni har påbörjat, faktiskt tyckt om och ändå bestämt er för att nej, det är nog inte min cup of tea? Kommentera ett eller annat där nere, det hade varit kul om det var någon av de här. Lite komiskt på något sätt. Ha det så bra, så ses vi när vi ses.